En cool grej med Erdo är att man kan läsa in data direkt från clipboardet, alltså från det man kopierar om man är till exempel på en internetsida eller om man är i Excel. Låt oss tänka oss in i att vi är intresserade av att undersöka saker om Gini-koefficienten och vi hamnar på den här Wikipedia-sidan. Och så bläddrar vi ner, vi hittar massa formler som vi just för tillfället inte är superintresserade av, utan vi bläddrar förbi dem tills vi kommer då till vår första tabell. Så tänker vi oss, wow, den här vill vi göra till en datatabell i R, så vi kopierar den. Så går vi in då i R, och nu kör jag R i Emacs då, men det här går ju lika bra i vilken grafisk interface man än använder sig av. Och så RStudio eller så. Och så skriver vi då df, det var vi döpt vårt datamaterial till. Read delim. Och så skriver vi in vårt clipboard. Och så kör vi den. Kan vi kolla, den läste in den väldigt fort. Då kan vi till och med kolla då vad som hände. Ja, där har vi vårt data. Men om den har en namn och sånt som vi brukar ha i vanliga fall. Ja, den har år och den har World Gini-koefficient. Vi kan till och med då, skulle man till och med kunna göra då medelvärdesanalys på den där. Nu är det relativt meningslöst, men ändå. Vi gör det för skojs skull bara så att vi ser att vi har dem. Då har vi year. Men inte när vi ska ha. Vi ska ha den där world. Vi ser vad den heter då. Där heter kommer den. Den var inte världens bästa namn. Då ska man behöva döpa om man ska köra det här på riktigt. Så tar vi year. Och så listar vi den som ett medelvärde. Och då får vi precis samma tabell då egentligen som vi hade tidigare. Vi kan till och med göra den där till en, så vi får en kolumn. Ja, vi måste ju, oj, nu ska vi se vad som händer. Vi ska göra sådär. Så kan vi köra den. Nu får vi en fin kolumn dessutom. Och det är precis samma tabell då som vi har här. Som vi fick in här genom att vi läste in den via vår clipboard. All right. Det var allt för denna gång. Tack så mycket.